IoT World. IoT World är en community som arbetar för att accelerera användandet av Internet of Things i framtidens samhälle. IoT, sakernas internet, är ett samlingsbegrepp för uppkopplade föremål med inbyggd elektronik. Man kan säga att IoT kopplar ihop den fysiska och digitala världen med varandra. IoT World är en öppen kunskapsplattform som bygger på kunskapsdelning och samskapande av innovationer mellan våra medlemmar. Genom nätverksträffar, föreläsningar och workshops erbjuder vi möjligheten för våra medlemmar att utforska nya möjligheter och lära av varandra. IoT World's Lab är en plats för projekt och support. Här finns teknik för att bygga prototyper och möjlighet att prova idéer. Våra medlemmar kan boka en arbetsplats i labbet eller låna med sig utrustning därifrån. Vi erbjuder en öppen, möjlighetsdrivande och värdeskapande mötesplats för professionell utveckling. Vi finns för näringslivet, för er som kan erbjuda IoT-lösningar eller verktyg för att analysera, utveckla och implementera dem. För akademin kan vi vara en arena för att nyttogöra och verifiera forskningsresultat och för att ge idéer till ny forskning. För er offentliga aktörer finns vi här som en plats där ni kan söka nya samarbeten och dela erfarenhet med andra. Vi arbetar utifrån våra medlemmars önskningar och behov, alltid med hållbar samhällsutveckling som större mål. Och våra medlemmars engagemang är ett kvitto på att vi lyckas. IoT Worlds innovationsprocess kan starta på olika sätt. Det kan vara en ny tekniklösning, en ny implementering på befintlig teknik och ibland en öppen fråga som sätter igång ett projekt. Under nästa fas, idégenereringen, då får förslaget finslipas och diskuteras innan det går vidare till fas 3. Selekteringen, där svarar vi på frågor om hur projektet ska finansieras, vilka som ska ingå, hur ska vi organisera oss. Därefter krävs ett styrelsebeslut innan projektet sätts igång. Projektet genomförs i 4 steg, från hubbregistreringen, när projektet anmäls i IoT World, till designprocess och prototypskapande. Sist men inte minst utvärderas och analyseras både resultatet och processen. Vill du veta mer om IoT World och hur vi kan hjälpa dig? Besök vår hemsida och registrera dig på vårt nyhetsbrev. Följ våra sociala medier för uppdateringar.